34, 21 eller 41, 60 eller 41, 52. Skriv en ekvation för summan av ett tal x och 17 är lika med 13. Så är vi A där. Summan betyder att vi har addition, ett tal och 17 är lika med 31. B, vi ska lösa den, säger den. X är där med 17 är lika med 31. Subtraherar vi med 17. Så har vi x är lika med 4, 2, det är 14.